Tack så jättemycket Katrin och varmt välkomna allihop säger även jag. Hoppas det här nu blir två bra inspirationsdagar. Just det, jag är chef för naturavdelningen, en av de tre tematiska avdelningarna på Naturvårdsverket sedan 1 januari då vi bytte organisation lite grann. Och en av våra roller på naturavdelningen är att samordna LONA-arbetet nationellt. Och LONA är ju ett, för er som är med här tror jag, väldigt väl känt begrepp. Och det är också ett väldigt väl använt bidragssystem som vi har funnits sedan 2004. Hittills så har det genomförts ungefär 4 500 projekt och mer än 10 000 åtgärder. Så det är otroligt mycket som görs inom LONA. Jag var själv med och lobbade för införandet av LONA när jag jobbade på en kommun och sen på länsstyrelsen. Och det är ju en väldigt bra tanke just i det system och det sätt att organisera naturvården i Sverige, just LONA-upplägget där vi faktiskt polar resurser mellan staten och kommunen på ett jättebra sätt och på det sättet också får åtgärder genomförda. Det har väldigt stor betydelse för naturvårdsarbetet ute i landets kommuner, helt klart. Lokala naturvårdssatsningen har ju hetat liksom sedan början LONA. Och naturvård är ju både bevarandet av biologisk mångfald och friluftsliv. Och friluftsliv är ju liksom både en viktig del och en aspekt in i miljökvalitetsmålen på olika sätt och framförallt generationsmålet. Och väldigt många av LONA-projekten handlar ju också om att man både vill bevara biologisk mångfald och kombinera det med att människor ska få uppleva naturen. Och att liksom, det också handlar om friluftsliv. Och vi vet ju att läget för den biologiska mångfalden är väldigt allvarligt. Vi har en minskad biologisk mångfald både globalt och i Sverige i en allt liksom kraftfullare takt. Och ja, vi behöver kunskap för att göra bra insatser för biologisk mångfald. Och därför är det också väldigt viktigt att människor som liksom är involverade också förstår och liksom har en känsla för naturen. Så därför hänger biologisk mångfald och friluftsliv väldigt starkt ihop. Och det kan till exempel vara såna enkla saker som att åtgärder som man genomför för biologisk mångfald kan se konstiga ut för människor som ser dem i sitt närområde. Och därför är det jätteviktigt att man också har en naturvägledning, alltså skapa, ökar förståelsen och kommunicerar kring de här åtgärderna, varför man genomför dem, vad är syftet är. Så det här med friluftsliv, naturvägledning och biologisk mångfald hänger verkligen ihop. Sen är det ju så att vi har ett speciellt år. Vi har en pandemi som pågår. Det är en extrem situation på många olika sätt. En intressant effekt har ju varit att massor med människor har upptäckt och sökt sig ut i naturen. När man då inte kunnat resa och kanske delta på, vara med på kulturevent och göra massa annat som, där man liksom samlas i stor grupp, så har man kunnat umgås i mindre grupper eller enskilt ute i naturen. Och vi har verkligen förstått det här året att tillgången till natur är en jätteviktig förutsättning för människor. Och jag tror många beslutsfattare lokalt har börjat förstå hur otroligt viktig den här naturen nära människor är. Människor har kunnat, jag tror att under det här året, det här extrema året, så har naturen betytt extra mycket för liksom människors hälsa och att kunna få energi trots det här tuffa läget. Och vi vet ju så väl om att naturupplevelser och naturkontakt påverkar både stressnivåer och annat. Det påverkar hälsan helt enkelt. Barn som vistas i naturen mår ofta bättre än de som inte har tillgång till natur till exempel. Sen är ju då 2021 lite som en liten slump. Det har vi planerat sedan ett tag att genomföra friluftslivets år detta år. Och genomförandet pågår ju nu för fullt.
Det är ju Svenskt Friluftsliv som håller i projektet. Naturvårdsverket är med och stödjer det. Och sen är det ju jättemycket lokalt arbete som sker där länsstyrelser och massor med kommuner och organisationer, inte minst runt om i landet, arbetar med genomförandet av friluftslivets år. Och därför är det ju väldigt spännande just även då på de här dagarna att ha friluftsliv och naturvägledning som lite tema på de här inspirationsdagarna. Vi har ju tidigare haft seminarieteman som om våtmarker, restaurering, pollinering och så. Men, och de temana är fortfarande aktuella, för det pågår ju satsningar och väldigt mycket intensivt arbete kring även de frågorna parallellt. Och det gäller att komma ihåg det samtidigt med att vi genomför satsningar på friluftsliv och så. Och när vi jobbar med LONA på olika sätt i år. Och ni hittar förstås massor med information om det här, bland annat på Naturvårdsverkets hemsida. Men nu är det tanken alltså att lyfta friluftslivet och LONA på det här, de här dagarna. Och luften är fri, friluftslivets år handlar ju väldigt mycket om att lyfta friluftslivet. Få människor och människor som kanske inte är vana att vara ute i naturen att upptäcka den. Och att visa upp och uppleva de här värdena som naturen ger. Och här kan ju LONA verkligen vara en möjlighet att komplettera liksom den resurserna som behövs ute i landet för att genomföra de här åtgärderna. Man kan ju se LONA som ett viktigt ekonomiskt styrmedel för att få ett lokalt genomslag för nationella miljömål, vare sig det är miljömål eller friluftslivsmål. Och vi får lokala effekter genom att poola resurser genom LONA, kortsiktiga och långsiktiga. Vi har på Naturvårdsverket en ambition att utvärdera LONA-arbetet under den närmaste året kan man säga, eller kommande åren. Och tanken med den här utvärderingen, det har gjorts många utvärderingar, men nu ska vi göra en till. Men tanken här är att vi ska utveckla arbetet och kanske helst öka budgeten och få ännu bättre effekt för systemet. Och det här får vi berätta mer om de kommande år. Ja, återigen varmt välkomna. Hoppas ni får inspirerande dagar där ni också får chansen att lära av varandra. Tack så mycket. Ja, tack. Hej och välkomna. Så jag ska prata om hur man kan lära ut naturvett och allemansrätt. Och jag har skrivit hur då. För att jag kan väl personligen tycka att tar man ut det i sitt sammanhang så blir det ganska torrt och lätt lite tråkigt. Men vi ska förstås försöka stoppa in det i sammanhang, så det är lite det handlar om. Jag kan ju börja med att presentera mig själv. Jag heter Anna Holst och jag jobbar då på Nyköpings naturskola sedan år 2003. Jag är i grunden biolog, pluggat i Uppsala, där ni är, några av er. Och sen så när jag kom på att jag skulle jobba som lärare så läste jag inte och läste in pedagogiken, så att jag är både lärare och biolog. Nu ska vi se om pilarna funkar. Anna, du får gärna sätta på din kamera om du vill. Har jag inte på kameran? Teknik är ju inte min grej. Jag gör sådär. Yeah. Ja. Är det någon skillnad? Mm-mm. Är det det? Syns jag? Det syns. Syns jag? Ja, men vad bra. Också. Ja, men du, då ska vi se om vi kan bläddra här i pilarna. Nu, bra. Vi börjar lite kort bara om naturskolan. Jag jobbar då på Nyköpings naturskola, söder om Stockholm. Dit. Och vi hör till kommunen. Vi har en verksamhet från förskoleklass upp till årskurs 6. Tidigare så hade vi alla stadier och även friskolor. Numera sista 3 åren så har vi bara kommunens skolor och bara F-6. Så vi har begränsat oss lite. Vi arbetar förstås med utomhuspedagogik, så vi träffar i princip elever bara utomhus kan man säga. Och utomhuspedagogik, ni har säkert ganska koll på det, men det är ju, om man ska säga enkelt, så det är learning by doing. Och det innebär att när man är ute så är det ju så att fler sinnen, förhoppningsvis alla, kopplas på och då lär man sig på ett annat sätt och man liksom upplever det man lär sig. Så det är då ett komplement till det man kanske ofta gör i klassrummet.
Vi erbjuder fasta teman för varje årskurs och det innebär att även om elever flyttar runt så vet man att de får i ettan så får de det, i tvåan får de det och i trean får de det så vet man och även i förskoleklass och i sexan, så alla årskurser. Och varje tema är ju då kopplat till läroplanen. Så innan besök så får pedagogerna förslag på förarbete, de får förslag på efterarbete och man ser också vilka mål och förmågor och så vidare som man kan jobba med i temat. Och våra träffar är oftast, det är oftast ungefär en och en halv timme skulle jag säga per grupp. Men då är det väldigt, då är det inte fika och så utan det är effektiv arbetstid. Och en annan sak som kan vara lite intressant är att, jag vet inte om det var ett Lona-projekt, men alla skolor i Nyköping har en egen skolskog. Och skolskogen är ju oftast kanske en stockring och en eldstad, men det kan även vara ett litet vindskydd och lite sådär. Och det är där vi träffar eleverna. Så att vi har liksom ett klassrum i skogen för varje skola. Sen erbjuder vi också då teman utifrån önskemål, förstås. Kan vara heldagar, halvdagar och allt möjligt. Imorgon ska jag träffa nykomsten till exempel som är då nyanlända. Så jobbar jag med dem. Sen har vi lägeskola på Säve i maj och september. Och Säve är en ö som ligger ute i skärgården mellan Trosa och Nyköping. Och där jobbar vi med förstås Östersjöekologi men även kulturlandskapet och biologisk mångfald. Så där försöker vi verkligen få in det varför det är viktigt och så. Sen ordnar vi fortbildningar och tidigare så hade vi även faktiskt förskolan med och fortbildade men nu har vi bara efter 16. Och sen driver vi också projekt och det är lite därför jag är här idag för att vi har kört några olika Lona-projekt. Bra. Och allemansrätten då, vem bryr sig? Det kan man undra. Vi som sitter här idag gissar att de flesta av oss är nog rätt så intresserade av allemansrätten och förstår dess värde. Det är inte riktigt likadant med elever alltid. Och det jag brukar trycka på det är att om man jämför, om eleverna tänker att det angår inte mig, men samtidigt bara ta en promenad med hunden i skogen, eller ta en joggingtur, träffa kompisar, sitta och grilla vid någon stockring. Allt det är ju ändå, att det möjliggörs ju av allemansrätten. Och i andra länder så är inte det lika självklart att du kan ta en joggingtur i skogen. Så att det är en bra ingång tycker jag. Mm. När jag började på naturskolan så var faktiskt ett av mina första uppdrag var just allemansrätten. Att det efterfrågas verkligen av pedagoger. Och det finns ju med i läroplanen och så. Och oftast så känns det som att man tar liksom loss allemansrätten och ska köra den liksom, nu ska vi köra allemansrätten idag. Och då blir det oftast ganska tråkigt. Sen kan man ju göra många roliga tipspromenader och charader och lite allemansteater har vi kört ibland. När man får liksom dramatisera en regel i allemansrätten. Så att det går ju, men vi tycker att det är lite, förstås lite lättare om det väl sin naturligt i andra teman. Och det blir ännu lättare om naturen faktiskt lockar eleverna så att de förstår att allemansrätten är något som är viktigt. Och det var då vi kom in på det här Lona-projektet. Vi har, alltså, det här är vårt tredje Lona-projekt som jag kommer ihåg. Och det är ett kajak- och friluftslivstema för årskurs 5. Så syftet är att erbjuda kajak och paddling för alla årskurs 5-er. I kommunen som då inte går på friskolor tyvärr. Och sen att utbilda dem då i friluftsliv och allemansrätt. Och samtidigt fortbilda pedagoger i ämnet. Och sen så är det förstås att nu pågår ju projektet i 3 år. Men tanken med vårt projekt är ju förstås att det ska leva vidare sen. Och då finns ju det här temat för i Nyköpings kommun för många, många år framåt. Och tidigare Lona-projekt har fungerat på samma sätt. Att vi startar upp med lite Lona-pengar. Får ordning på allting och får lite bidrag för att komma igång med utrustning. Och sen så har vi temat. Så att det är ett väldigt bra sätt om man har en bra idé men har liksom inte riktigt resurserna att komma igång. Så har vi tyckt att Lona-projekt fungerar jättebra. Lite mer detalj om projektet. Upplägg. Vi har en plats som ligger utanför Nyköping, ungefär 5 kilometer från centrum, där vi har våra kontor och vår bas. Och där finns det en liten sjö som är alldeles, jag vet inte riktigt hur stor den är, men man ser tvärs över. Så den är alldeles ypperlig storlek för att ha grupper, man ser dem hela tiden och kan inte försvinna, det kommer inga tidiga larm. Så det är ett väldigt bra ställe för det här.
Och vi har kajaker för halva klassen, vilket innebär cirka 15 platser ungefär. Förutom det här fina kajakhotellet och kajakerna vi har där, så har vi ju två stycken K2-er som ligger på den här gården. Och de hör egentligen till scouterna, som är en samarbetspartner i projektet. Det de gör är egentligen mest att de lånar ut de här kajakerna till oss, och de får låna våra på plats här då. Men det är bra, för ibland så är vi lite flera, och ibland så är det så att det är bra att vara två personer i en kajak om någon är lite osäker. Så att, då är det så att halva klassen kommer att paddla då med oss på naturskolan, eller en av oss, och den andra halvan får ha något som vi kallar för säkert friluftsliv med sina egna pedagoger, och då har vi arbetat fram det pedagogiska materialet och sen så anvisat platsen och sådär, och sen så får de köra det på egen hand. Vi har varit med initialt några gånger, men nu kör de på egen hand. Och då är det cirka 2 timmar per pass och 2 timmar paddling, eller säkert friluftsliv på förmiddagen, gemensam lunch, och sen då tvärtom på eftermiddagen. Och för- och efterarbetet finns ju förstås till det här temat också, och i det här temat skulle vi säga att det är extra viktigt. Det är viktigt att man pratar mycket om paddling, att man har koll på simkunnighet och pratar om allt sånt som liksom kommer den här dagen. Vi tycker att det är väldigt angeläget att det inte blir ett lösryckt jippo som klassens dag ungefär, utan att det här är liksom en höjdpunkten i ett större arbete. Så det brukar vi trycka på. Ska vi se. Säkert friluftsliv. Det har vi hittat, hittade faktiskt vi på förra våren när vi med Lona så där fick vi tänka ut lite nya teman. Och det här handlar då om hur man gör i naturen när man råkar ut för någonting. Och eleverna får alltså uppgift då att bygga bår och spjära ben. Och vi har gjort lite olika. Antingen så har man med sig en nalle som har brutit benet och som de får spjära ben på. Och sen bygga en bår till. Eller om gruppen är sån att det fungerar, så får de göra det på någon elev i gruppen. Och anledningen till att ni ser båren där i jackor. De bygger alltså bårar av jackor. För en jacka har man ju alltid med sig i naturen. Så när det händer någonting så har man ju nästan alltid en tröja eller en jacka. Så att man kan bygga en bår med hjälp av 2 pinnar som ni ser på bilden. Sen får de bygga vindskydd. Och då erbjuder vi pressändning och snören. Det är det de får. Eller rep. Och sen får de även prova att bygga en bro. Och bygga något att bära med. Så då man tänker sig mer att man är på ett ställe och så ska man gå och bära vatten 2 kilometer bort. Hur får man med sig det här vattnet på ett bra sätt? Och det här är alltså uppbyggt som ett stationssystem. Så om ni tänker en halvklass, det kanske är 2 grupper som jobbar. Och så tar man ett sånt här litet tema i taget. Och sen så kommer man tillbaks och så byter man tema. Så att man håller sig på en liten plats. Och så får man köra klart sitt tema och sen byter man. Och sen har vi har lite extra till det här också. Andra uppgifter som de kan göra en månad tid. Om det behövs. Och allemansrätten i det här projektet. Då, både paddling och säkert friluftsliv. Är ju liksom sånt som kanske är lite mer spännande. Och som gör att allemansrätten kommer upp naturligt. Och då blir det mycket lättare att diskutera. Här ser ni sjön där vi har våra kajaker. Och vårt kontor. När man paddlar då kan man ju fundera på var man får paddla. Det är det här med kräftpest. Ibland får man inte, man ska tvätta kajaker, torka kajaker. Sånt diskuterar vi. Var får man gå i land? Det här med tomter. Fågelskyddsområden, ha koll på det. Vilka tider det gäller. Hur nära får man paddla vissa öar? Kampa. Hur många nätter förstås. Större grupper, att man kan behöva tillstånd av markägaren. Sånt har vi mycket i Sörmland. Det är lite bekymmer att det kommer stora grupper och liksom utnyttjar allemansrätten lite för mycket. Och sen blir det förstås det här med elda, om man ska bo över. Vad gäller då eldningsförbud? Skräp tar vi förstås upp. Och sen kommer vi också in på det här i andra länder. Att där har man faktiskt oftast inte samma möjligheter att göra sånt här. Och att man måste kolla upp vad som gäller. Och friluftsliv, och det här säkert friluftsliv och allemansrätten, där blir ju förstås det här vanliga, bryta kvistar, skräp, inte störa djurliv, kampa. Men sen också här i en nödsituation, vad gäller då? Då får man ju faktiskt göra det man så att man överlever.
Och det blir också lite mer spännande. Man kan prata om hur länge man klarar sig utan vatten, den här tre regeln. Hur länge man klarar sig utan mat och så vidare. För- och efterarbetet, det är verkligen A och O. Och allemansrätten är ju en viktig del. Kanske lite tråkigt att prata om innan, men framförallt tacksamt att diskutera efteråt. Och det här blir då sånt som kanske inte ligger på oss på naturskolan, eftersom vi träffar dem den här dagen de är på plats. Och då har vi väldigt mycket annat vi måste göra och som tar uppmärksamhet och så. Men man har ju väldigt mycket material när man kommer hem med sin klass, där man kan koppla allemansrätten. Och det kan liksom bli diskussioner. Man kan koppla lång tid tillbaka. Kan man prata om den här dagen när man paddlade och när man höll på upp i skogen och byggde vindskydd och så. Så att man får ett väldigt bra underlag för allemansrätten. Och även det här tematiska arbetet man uppmuntrar i skolan. Man kanske kan skriva en berättelse och få med liksom olika delar av allemansrätten. Ja, resultat. Vi har ju inte kört temat. Vi fick ju beviljade förra våren. Hade tänkt att köra igång då, men fick inte beviljat först i maj. Det var väl corona som ställde till det. Så att vi har egentligen bara kört det här i höstas. Och då ser ni Helena på bilden här. Hon är med i kanotklubben i Nyköping. Och hon berättade faktiskt att det trillade in flera årskurs femmor under hösten, som faktiskt blev sugna på att börja paddla med klubben. Så att ja, vi kan säga att intresset har ökat. Sen får vi väl se efter 3 års tid hur det blir, om vi kan se någon enorm ökning. Men som det ser ut nu så, väldigt många elever de är väldigt nöjda. Jag träffade 5 år häromdagen och de sa att den bästa dagen hade lärarna utvärderat höstterminen, alltså förra höstterminen. Och den bästa dagen hade varit när de var paddla med naturskolan. Så att det har varit väldigt uppskattat, verkligen. Och någonting som få barn faktiskt ändå har gjort och provat på. Sen om de är intresserade av allemansrätten eller inte, ja, det vet jag inte. Men de har i alla fall förstått att allemansrätten faktiskt är någonting som ändå kan beröra alla. Inte bara om man gillar att vara ute och promenera i skogen och så, utan lite, inte alla personer egentligen. Sen har vi det annat allemansarbete som vi har tänkt att vi kan bara ta upp. Det är sånt här som man kanske kan väva in i något LONA-projekt. Vårt fasta tema för årskurs 6 heter då överlevnad. Och det innebär att barnen eller eleverna får rena vatten med vitmossa. Man ser på bilden hur det ligger bakom den här trefoten, så ligger en liten PET-flaska. Och den har de fyllt med vitmossa och lite vitkål och några lingonblad. Och så har de fått rena sitt vatten 3 gånger genom den här och samla upp. Och sen får de hälla vattnet i den här lilla konservburksgrytan. Och bygga sedan en trefot. De får lite snöre av oss. Och sen så får de då göra upp eld med tändstål och näver. Sen har vi faktiskt med bomull lite fusk. Om näven är ju lite sådär, om det är lite fuktigt i luften så kan det vara väldigt svårt. Och särskilt om eleverna är väldigt kalla om händerna så är det jobbigt att jobba med tändstål. Men de kämpar länge, länge, länge. Sen är det några som till slut behöver lite bomullstuss. Men jag ska säga 50% eller 60% av alla får fart på näven. Och sen har de späntat ved och lite knaster och sådär. Och efter den här, när man har gjort det här, det tar kanske en timme och en kvart någonting ute i skogen. Sen har vi en väldigt bra diskussion om allemansrätten. Faktiskt. Och den brukar jag göra på plats då. Som en avslutning kring temat. Och då det första jag brukar fråga, det är ju liksom, får man göra så här? Får man gå ut och göra upp eld i skogen och så? Och då får man många svar. Ofta säger de nej. Några säger kanske ibland och några säger ja. Så att egentligen så har ju alla rätt, för att ibland så får man ju inte gå ut och göra upp eld om det är eldningsförbud till exempel, eller om det är ett naturreservat där man inte får elda. Och så att alla har lite rätt, men här blir det väldigt bra diskussioner. Och just det här att man kopplar in lite med en nödsituation, hur man kan göra för att man faktiskt ska bli hittad, att man kanske då inte lämna skräp, men man kanske sätter en halsduk i ett träd, eller man gör saker som kanske liksom man egentligen inte skulle göra i naturen. Och med eldningen så är det förstås var man får elda, när man får elda, vad man får elda. Vi använder ju näver. När får man ta näver? Det får man inte ta från träd och så vidare. Så det pratar vi mycket om.
Och så det här med släckningen, att faktiskt att många, när det startar eldsvådor i skogen så är det ibland att förstås att folk inte har släckt. Men oftast skulle jag säga, och har jag fått höra om räddningstjänst och så i Nyköping, att ofta så har ju folk släckt, men de har släckt för dåligt. Så det är också en sån grej som vi pratar mycket om. Hur vet man att man verkligen har släckt bra? Det får inte ryka ur marken. Och hur länge har man eldat på en plats? Då måste man liksom ha bra, verkligen släcka ordentligt, ta en spad och gräva ner lite. Känna att värmen är borta. Och sen skräp. Det säger många barn att då ska de slänga det i soptunnan. Men då när soptunnan saknas, då blir det bra diskussioner vad man gör. Och att man ska ta med det tillbaka och så. Sen då, avslutning. Allemansrätten, den är ju ganska torr och tråkig kan jag tycka. Men den blir ju spännande med ett friluftsliv. För då blir den ju relevant med ett spännande friluftsliv som man lockas av. Och för att våra framtida generationer, alltså de som är unga idag, ska liksom förstå värdet av allemansrätten och vilja värna den. Då måste de ju liksom förstå värdet själva. De måste ha upplevt naturen och förstå att det här är någonting som är jättebra. Och kajakpaddling kan ju då vara ett sätt. Sen finns det många andra. Det var nog det jag hade tänkt att säga. Ja, Jakob Emander heter jag. Jag representerar Stigmännen Karlshamns orienteringsklubb. Är projektledare för vårt projekt Hitta ut som vi bedriver i Karlshamn. Jag kommer att berätta lite grann om det här projektet, hur vi har genomfört det. Och också om Hitta ut nationellt sett, för det finns ju på ett väldigt stort antal platser i Sverige idag och har haft ett otroligt stort intresse framförallt senaste året. Och kommer också att komma in lite grann på hur vi vill utveckla det här, både vad man kan göra lokalt men också nationellt och hur man kan koppla ihop det här till övriga projekt och även sånt som vi har hört om här innan vad gäller information och naturvägledning och sånt, hur man kan utnyttja en befintlig plattform på flera sätt. Jag kommer att återkomma lite till de här siffrorna sen för att berätta lite grann hur vi har lyckats i Karlstad. Men innan vi går in på vad det är och hur vi gör någonting så är ju den viktiga frågan man ska ställa sig är ju varför vi gör någonting. Och varför genomför vi då Hitta ut? Ja, vårt mål både i Karlshamn och nationellt sett är ju att få fler människor att titta ut i naturen. Framförallt i sin närmiljö och upptäcka ett nytt roligt sätt att motionera på. Och varför vi kör det i Karlshamn? Ja, det handlar mycket om livskvalitet. Det handlar om livskvalitet för de som bor i Karlshamn. Vi har en fantastisk natur och det finns runt de flesta städer väldigt mycket att upptäcka som man inte känner till. Man blir rätt så lätt hemmablind. Och framförallt eftersom det här finns då i hela Sverige så finns det ju en möjlighet att upptäcka man den här motionsformen eller att det finns så mycket att upptäcka på sitt eget ställe då är det lätt att ta sig till andra ställen där man också anordnar Hittar ut. Det handlar mycket om naturvård, det handlar om folkhälsa. Det handlar om att får vi människor att komma ut i naturen och uppskatta den, då tar man också hand om naturen och ser om det värdet som finns. Det har vi sett de här framförallt senaste åren, vilket enormt intresse det finns. För vår del när det gäller orienteringsklubben så är det ju framförallt folkhälsoaspekten som ligger med här. Vi vill få folk att röra på sig och få folk att röra på sig i naturen och upptäcka den. Den idrottsplatsen som vi har alla tillgänglig för oss. Vad är då att Hitta ut? Ja, i Karlshamn så när vi marknadsför det där så nu tappade vi Jakobs ljud, va? Sen är vi bort så många. Ursäkta? Vi tappade dig där några sekunder. Så om du bara kan säga, börja om på den här sliden och berätta vad du sa. Då gör vi, precis. Vad är Hitta ut? Ja, i grunden så är det ju en orientering och en orienteringskarta. Men vi säger inte att det är orientering för att då skrämmer vi bort så många. Utan här gäller det ju som i så många andra sammanhang att man paketerar det på rätt sätt och presenterar det på rätt sätt för att få den här låga tröskeln som krävs för att man ska våga och testa sig på en ny sak. Men i grund och botten så är det en detaljerad karta
som vi har i det här fallet runt Karlshamn och närområdena runt Karlshamn. Och på den här kartan så är det utmärkt då ett antal checkpoints, i vårt fall ungefär 150 stycken sammanlagt. De är utmärkta med en ring på kartan och i naturen så är de utmärkta med en sån här checkpointstolpe, en aluminiumstolpe som det står då ett nummer på, checkpointnumret, och också en kod som man ska gå in och registrera. Och så är det upp till var och en efter ambitionsnivå hur många man vill hitta och vilken takt man vill göra det. Det finns också en app kopplad till det här så att man kan få navigeringshjälp i appen och gå in och registrera sina checkpoints i appen. Och de här siffrorna då, ja, i Karlshamn så har vi tryckt 25 000 kartor och delat ut till samtliga hushåll i kommunen. Vi har sammanlagt med alla extra släpp 180 checkpoints i år. Nollan står för att det är gratis att delta. Det är ingen kostnad att vara med i det här för deltagarna. Och vi har haft över 7000 deltagare förra året under Karlshamn. Det har varit ett fantastiskt intresse. I kommunen så bor det ungefär 30 000 personer. Och vi har att upp till 7000 personer har på något sätt varit med i projektet Hitta ut Karlshamn. Och det är inte bara den största friskvårdssatsningen i Karlshamn, utan det här finns ju nationellt också. Och vad vi hävdar är Sveriges största friskvårdssatsning som pågår just nu. Och det är inte bara det här att det här är många deltagare som är med, utan det pågår också under en väldigt stor del av året. Hitta ut börjar i april och sen fortsätter det ända fram till oktober och november. Så man kan aktivera sig under en väldigt stor del av året, inte bara en dag är en helg. Det finns på sammanlagt 87 stycken orter i dagsläget. Var 60 förra året, så att det växer raskt. Och vi har också en spridning i åldrar som vi tycker är väldigt bra. Det är från unga och framförallt upp till en aktivitet som många äldre utför också, som är en viktig del i folkhälsan. Och där vi har ett glapp, det är väl just den här åldern när man går från att vara barn, ungdom själv och innan tills man själv får barn. Och som sagt, intresset. Vi har ju haft ett jättestort, vi har arrangerat här i 5 år ungefär i Karlshamn. Vi har haft ett väldigt stort intresse har vi tyckt hela tiden. Vi har vuxit med en 10-20% varje år från höga nivåer. Men den här tillväxten har ju fullkomligt kommit i skuggan av den tillväxt som skedde 2020. En väldigt tydlig pandemieffekt. Vi dubblerade ett antal deltagare och checkpointregistreringar. Och det är en bild som man haft nationellt sett i hela Sverige. Och vi tror att det här kommer att fortsätta öka nu under 2021. Vi har precis startat upp vårt projekt och det är väldigt, väldigt stort intresse redan från start. Hur genomför vi det här då? Ja, jag kan väl prata om affärsmodell, även om det är lite fel i det här sammanhanget i och med att det är ideellt verksamhet. Men trots allt så måste vi ändå på något sätt få ekonomi på det här. Och det sättet vi har valt då är att vi har, istället för att man bygger upp en tjänst som är väldigt avancerad och tar betalt för den, så har vi gjort det här tillgängligt för alla. Det kostar ingenting att delta och då blir det ett stort intresse och då skapar vi mervärde till det här genom att vi kan koppla på samarbetspartner som vill synas i ett positivt sammanhang. Vi har ungefär 1000 ideella timmar som vi lägger på det här i Karlshamn. Sen kopplar vi på näringslivet, det är orienteringsklubben som driver projektet. Vi har med oss näringslivet här som man kommer visa på i nästa bild. De vill marknadsföra sig i det här sammanhanget och vill erbjuda friskvård till sin personal. Och sen har vi en väldigt viktig del då som är då offentliga aktörer i form av kommuner som kan också tillföra finansiella medel och den här basen för att vi ska kunna genomföra projektet och trycka och dela ut alla kartor gratis. Och här är ju också Lona en väldigt viktig finansiär för att vi ska ha möjlighet att kunna både genomföra projektet och ta fram de här kartorna som behövs. Men det vi säljer in det då till våra samarbetspartners, det är som friskvård. Att vi har ett stort antal företag i Karlshamn som är med allt från några tusenlappar och uppåt. Där de är med, syns på kartan och
är de med och har det här som en form av friskvårdsaktivitet inom sin organisation. Vad är det då som gör just Hitta ut-projektet så framgångsrikt? Ja, vi tror lite grann det här. Här har vi en checkpoint ute i Karlshamns skärgård ute på Kärö. Här ligger korna och har lagt sig precis intill vår checkpoint inne. Det är lite grann, du vet aldrig vad som väntar vid nästa checkpoint. Det är alltid någonting nytt ställe du ska komma till. Någonting som du vill uppleva som du inte har gjort tidigare. Det är inte gymmet som du ska gå till varje gång eller samma joggingrunda, utan här händer någonting nytt varje gång, och det tror jag är en väldigt viktig del. Och framförallt så är det nya fantastiska miljöer som du upplever nästan varje gång du är ute. Vi har också tittat på vad är det vi vill utveckla med Hitta ut. Vad är liksom nästa steg? Och vi har ju friluftslivet år som vi hade som en stor parameter när vi drog upp riktlinjerna här i december inför 2021. Och det har ju inte blivit riktigt som vi har tänkt oss, men vi hoppas att det kommer att ta fart och att vi kan ha aktiviteter kopplat till friluftslivets år fysiskt och träffas också här längre fram under året. Men de har vi fått sätta lite på paus. Det här med att fokusera de ideella utvecklingskrafterna, det är ju verkligen en punkt som är aktuell i det här sammanhanget när det gäller LONA-stöd. För att jag säger att vi säljer in det här till samarbetspartner, till näringslivet, och det tar väldigt mycket tid för oss att hitta liksom, ekonomi för det här projektet. Och vi är inte experter på att sälja in det här till näringslivet, utan vi är experter på att utveckla det här projektet och göra det riktigt bra för deltagarna. Så att det finns en sån här möjlighet att kunna söka olika bidrag är en väldigt viktig faktor för att vi ska kunna genomföra de här projekten. Att vi inte behöver lägga alla ideella utvecklingskrafter på att ordna finansieringen och sen blir projektet inte så bra för att sen ta lite energin slut. Vi vill utveckla det här samarbetet med olika partners, både gäller näringslivet och offentliga aktörer. Vi tror på att är vi flera som är involverade i projektet, och inte bara blir det bättre utan framförallt så sprider vi intresset väldigt mycket. Vi har ett samarbete med Blekinge-trafiken, så de länstrafikbolaget här nere i Blekinge, där vi genom att då använda kollektivtrafiken kan komma ut och tillsammans då få upplevelser. Vi har ett sommarkort här nere som vi ska lansera till sommaren. Lite sånt här ligger ju lite på paus lite också, jag vet inte hur mycket man vågar marknadsföra med resor och så vidare, men vi har haft samarbetet ett antal år. Och då har vi just marknadsfört ihop möjligheten att kunna resa kollektivt ut till olika ställen. Och det gör ju också att man kan ha en startpunkt och en annan slutpunkt. Här har vi en intern presentation där vi visat på att till exempel Hanö har vi checkpoints på i år. Och dit så går det ju möjlighet att ta sig från hela Blekinge, både med tåg och buss och Blekingetrafikens båtar sista biten. Vi har ett samarbete med Kärö, som är en av Svenska turistföreningens turiststationer också, där vi har Hitta ut, och vi visar inte bara checkpoints på kartan, utan också på kartan så visar vi var man kan grilla, bada, var det finns utsiktsplatser. Vad vill vi utveckla framöver här med offentliga aktörer? Ja, det vi ser, det finns en skolutmaning kopplat till det här, där det finns på samma sätt som man har tävlingar i olika organisationer på företag, så kan skolorna och klasserna tävla mellan varandra. Det är någonting som vill gå vidare, men inte bara i Karlshamn, utan ser att nationellt sett så skulle man kunna utnyttja och Hitta ut mycket mer kopplat till skolorna. Vi jobbar tillsammans med länsstyrelsen. Ofta är vi i naturreservat som avsedda för friluftslivet, men det krävs ändå en väldigt omfattande verksamhet för att få tillstånd att sätta ut de här checkpointpinnarna. Där ser vi att vi behöver ha en betydligt enklare process. Vi får lägga för mycket tid på att få tillstånd att vara i naturreservaten. Och sen också, som vi har varit inne på här tidigare, så det finns ett enormt intresse för att Hitta ut både lokalt och nationellt. Det här kan man använda på andra sätt. Att ha det här som en plattform för att sprida information. Det kan vara allemansrätt, det kan vara annan naturvägledning.
har vi plattformen så kan vi nå ut till väldigt många. Och som Anna berättade här tidigare, gör man en aktivitet då har man också lättare att ta till sig information och relatera det till någonting. Så här tror jag det finns möjlighet att använda Hitta ut i många andra sammanhang. Vi jobbar ihop med besöksnäringen för att paketera det här. För det har faktiskt blivit en Hitta ut turism under de senaste åren. Man börjar på sin hemmaort och sen ser man att det här finns ju faktiskt på nästan 90 ställen till i landet. Och kan därmed lägga upp sina både helgplaner och semesterplaner att åka till olika ställen och upptäcka naturen med hjälp av Hitta ut. Och lite här grann den här kartan, en bas för upplevelse och information som jag var inne på tidigare. Att kartan ger ju en möjlighet att kunna lägga in information om de platserna som man upplever och naturen runt omkring oss. Den här sista punkten, sprida ut trycket på naturområden, den är ju någon som blivit aktuell framförallt det senaste året här. Vi har ju möts av rubriker om parkeringskaos och trafikkaos. Hitta ut, här har vi bara i Karlshamn har vi 180 stycken checkpoints. Och ofta så är det ju så, vi är ju både lite hemmablinda och vi gör det vi brukar göra. Så att de som är ute och går sina söndagspromenader, de åker till sina vanliga ställen, sina kanske 3-4 olika runder och då blir det ju rätt så mycket folk koncentrerat på få ställen. Här ger vi en möjlighet för folk att upptäcka nya ställen, att vi sprider ut var vi befinner oss någonstans i naturen. Många har inte den förmågan själva att hitta nya platser, men genom att hitta ut så får man det. Jag ska lite grann summera här. Vad är framgångsfaktorer? Inte bara hitta ut, utan vad tror jag vi kan ha nytta av i andra LONA-projekt, naturvårdsprojekt? Lite grann ha en engagerad projektpartner och använda de ideella utvecklingskrafterna. Jag är ju själv tjänsteman inom det offentliga, så jag vet att vi har ju en viktig uppgift att ge förutsättningar, men vi kanske inte är de allra bästa på att genomföra dem i alla lägen, utan kopplar man in ideella krafter i så stor utsträckning som man kan, så tror jag att vi kan få en enorm utvecklingspotential. Det handlar om rätt så lite ekonomiska resurser som man lägger in till de olika ideella föreningarna. Man kan få otroligt mycket tillbaka. Så att sänka tröskeln där för att ideella föreningar ska snabbt kunna komma igång. Det här med samverkan tror jag är otroligt viktigt. Inte bara för att projektet blir bättre i sig, utan för att sprida intresset, att se att det är fler involverade. Som i vårt fall så handlar det om att vi har företagen med. Och det är inte bara för att få finansiering, utan det är också för att sprida projektet, att fler använder det. Den här låga tröskeln för användandet. Ofta så är det ju så att vi har lite svårt att komma igång med nya saker som regel som människor. I vårt fall när det gäller att hitta ut, så den låga tröskeln vi använder, det är ju dels att det är gratis att använda. Det kostar ingenting. Och också att den här kartan som vi trycker, den är över ett sånt område där det bor väldigt många personer. Så man kan se sitt eget hus på kartan och relatera till att här bor jag och naturen är ju faktiskt inte så långt ifrån mig. Och det tror man kan använda i fler projekt också, att man har en instegsnivå i det som vi vill erbjuda. Om det alltid får man ideell information och aktivitet, ha en aktivitet som är väldigt lätt att ta till sig. Då blir det många fler som blir engagerade och fler som liksom tar till sig informationen. Och sen det här sista, koppla på fler områden. Det är ju väldigt många hitta ut-projekt som pågår i Sverige just nu. Och ni kanske sitter i kommuner eller regioner där det pågår hitta ut-projekt. Ta gärna kontakt med de som gör projekten och se hur kan vi koppla ihop det här med ytterligare områden genom att sprida information, eller att det finns, vi vill ha särskilda områden där vi vill ha hitta ut för att man vill sprida information om just vad som finns på det här området eller ren allmän information. Så det är väl de medskicken som jag vill ge här, att Hitta ut är ett projekt som har väckt och rönt ett enormt intresse de senaste åren. Och jag tror att det går att använda som en plattform också för att nå ut med information eller kombinera med andra typer av projekt.
Jag tackar för mig där. Ser att tiden drar iväg, så att det var sista bilden för mig. Tack. Ja, jag ska ju som sagt prata om hur vi har tagit fram en övergripande naturvägledningsplan inom Örnsköldsviks kommun. Och först tänker jag börja med en liten presentation av mig själv. Tina Ottosson titulerades som projektledare under det här arbetet. Men det var inget regelrätt projekt så, utan mycket av arbetstiden låg i linjearbetet och mina arbetsuppgifter var också fokuserade kring projektet och planet, men även arbetsuppgifter som låg nära. Det var till exempel sånt som hade med informationsskyltning som vi gjorde under tidens gång för att testa våra metoder och så. Min bakgrund är att jag är utbildad bibliotekarie. Och under större delen av det yrkeslivet så har jag jobbat med information och marknadsföring. Som bibliotekarie läser man ju informations- och biblioteksvetenskap, vilket innebär att man lär sig värdera, samla, kategorisera och klassificera. Ungefär som man gör under naturvägledning. Och min anknytning till just naturvägledning. Under utbildningen till bibliotekarie så läste jag inte litteraturvetenskap, utan jag läste historia och arkeologi. Jag är född och uppvuxen i Jämtlands djupa skogar och än idag så är jag mycket hellre ute än inne. Men det var, jag gjorde ju inte det här själv, absolut inte. Utan jag hade ju kollegor, vi hade flera arbetsgrupper. En liten koncentrerad arbetsgrupp, en utökad med fler kollegor och ett gäng referensgrupper. Och hur vi jobbade i de här grupperna ska jag gå in på lite senare. Först vill jag prata lite om de förutsättningar vi hade. Örnsköldsvik är en av Sveriges största kommuner. Vi är ungefär lika stor som Västmanland, eller Sörmland om man vill. Och det ställer ju naturligtvis lite krav, det blir ju olika förutsättningar på olika ställen i kommunen. Vi är också en del av destination Höga kusten som är ett besöksmål som består av 4 kommuner. Men vi har även en del i världsarvet Höga kusten och Kvarken skärgård. När vi tittade på det som redan fanns så hade vi en hel del spretigt när det gällde informationen. Det hade inte funnits någon gemensam tanke i hur saker och ting skulle presenteras. Vissa områden hade jättemycket information på webb och i informationsbroschyrer och så vidare. Andra hade kanske en liten skylt på en omärkt parkering. Så. Man hade gjort en hel del stora informationssatser, men de var punktinsatser. Man hade inte riktigt tagit med underhåll och uppföljning i planeringen. En sån här som man inte vill hitta, det är när man hittar en skylt där det står om människor som levde här på sen stenålder i Norge, Sverige, Finland och Sovjetunionen. Det är inte den skylten man hittar ute i skogen. Vi hade också en ganska stor diskrepans i hur man såg inom arbetslagen på hur man skulle jobba med information och hur den skulle jourhållas och så vidare. Och slutligen, Örnsköldsvik blev årets friluftskommun 2011, 2015 och 2016. Och det som man har sett att man kunde förbättra både i de här enkäterna inför det, men också i friluftsenkäter som vi skickar ut till medborgare, det är hur vi informerar om och i natur- och kulturlandskapet. Och det vi ville åstadkomma med vår naturvägledningsplan, ja, vi hade flera mål. Det absolut primära var att få fler att hitta ut och hitta i kommunens natur- och kulturlandskap. Vi hade ganska bra draghjälp i fjol, men det var verkligen all time high. Ett annat mål var att öka medvetenheten hos invånare generellt om vilket utbud som finns att tillgå. Och då speciellt att öka medvetenheten hos äldre och människor med funktionsnedsättning om vilket tillgänglighetsanpassat utbud som finns. Och slutligen så hade vi ju målet att öka kunskapen och förståelsen för kulturella och ekologiska samband, eftersom det gör att den som förstår vad den ser blir mer rädd om det, och då säkerställer vi de här värdena för kommande generationer. Arbetsgrupperna då.
I den koncentrerade arbetsgruppen som hände, där var vi en biolog, en enhetschef, friluftsstrateg, kulturarvspedagog och jag som projektledare. Vi hade kontinuerliga möten, framför allt i början, för att hitta åt vad det var vi verkligen ville ha. Vi gjorde en hel del studiebesök, både hos andra kommuner och länsstyrelser, och var med i bland annat världsarvet på Kusten Kvarke skärgårdsprojekt med att ta fram en naturvägledningsplan där och så vidare. Och vi gjorde också en hel del fältbesök i vår egen kommun för att se och känna på de här olika delarna. Vad är det? Vilken nivå ska vi lägga det här på? Vad är det vi vill ha ut? Vad är det för känsla vi vill förmedla? Och här måste jag också nämna den organisation vi har i kommunen. Jag jobbar inom kultur- och fritidsavdelningen på enheten för friluftsliv, kulturarv och konst. Och att lägga de här tre delarna i en och samma enhet, det kan såklart bidra till svårigheter, men just i det här fallet så har det bara varit positivt. Det har varit otroligt enkelt att bolla tankar och idéer, och när någonting har poppat upp så har det hela tiden varit ganska självklart att bolla det. Rycka in en kollega till på ett möte. Det här var ju före corona, så vi hade ju faktiskt fysiska möten på kontoret. Och det här gjorde att det blev enkelt för oss att hitta den gemensamma samsynen i liksom, vad är det vi vill åt? Vad är det vi är ute efter? Och i den utökade arbetsgruppen, då var det också, det var vi i den koncentrerade, men så plockade vi in kompetenser beroende på vad det var vi ville diskutera och modellera. Och då plockade vi in två friluftskonsulenter till, två konstintendenter, för vi har väldigt mycket konst i naturen i Örnsköldsviks kommun. Vi plockade in vår kulturarvsstrateg och en kulturarvstekniker som jobbar mycket med våra äldre miljöer. Och tillsammans så tittade vi på allt från det stora som gemensam målbild till de här små, små grejerna som vad är det för färg på ledmarkeringen? Hur bred ska penseln vara? Vi har verkligen tagit hela spektrat. Och ofta när vi pratade om vilka områden och prioriterade platser vi hade, för där fanns en så otrolig skillnad i hur man ser på saker och ting inom friluftsliv och kulturarvet. Inom friluftsliv så har man jobbat otroligt mycket med att vi ska ha markägaravtal innan vi skickar folk dit. Inom kulturarvet så lutar man sig på allemansrättslig grund och att försöka hitta det här gemensamt. Hur kan vi jobba tillsammans? Och vilka ämnen, värden är det vi vill lyfta och så vidare. Så det har varit otroligt roligt. Ganska rejäla diskussioner emellanåt. Men vi kom ut ur det som vänner hela högen. Vi hade också ett gäng referensgrupper. Bland annat då naturgruppen som är en förvaltningsövergripande tjänstemannagrupp. Här sitter representanter från kommunens alla förvaltningar. Och det gör att det blev en väldigt bred förståelse i ledningsgruppen om vad är det vi vill åstadkomma. Det var också här som man födde idén om den här övergripande naturvägledningsplanen och man ansökte om LONA-bidrag här. I den här gruppen så ligger också någonting som vi kallar för friluftslyftet, som är en peng som alla förvaltningar avsätter för att utveckla friluftsliv i Örnsköldsviks kommun. Och det kan gå till olika projekt, som till exempel det här med naturvägledningsplanen, men det kan också vara en liten naturstig via en skola, eller just nu håller man på att utreda VR-glasögon inom äldreomsorgen och så vidare, för att se hur vi kan använda det där. Vi hade också hjälp av tillgänglighetsrådet och natur- och friluftsrådet, som är två råd med föreningsrepresentanter, tjänstemän och politiker. Diskussioner, hållplank och så vidare. Otroligt värdefullt. Fick även vara med på utflykter tillsammans med just tillgänglighetsrådet och natur- och friluftsrådet. Och då var det så enkelt att på plats i
natur- och kulturområdet prata om svårigheter, möjligheter och utvecklingspotential. Vi använder oss av en grupp som vi kallar för Advisory Board, som är en grupp med unga. De arbetar på årsbasis med frågor och uppdrag från kommun och företag. För att vara med där så ska man vara, jag tror att det är 16 man ska se ut, men man får inte vara över 25. Och de fungerade som en referensgrupp, men satte också samman olika uppdrag och förslag på aktiviteter som vi kunde ta till oss för att testa och locka unga som inte så gärna går ut själva. Och det här var någonting som nästa grupp som kallas för unga mentorer, det är ett sommarjobb som man kan söka inom kommunen. Och de fick utföra ett av de här uppdragen som Advisory Board hade satt ihop. Vi hade självklart med kommunens kommunikationsavdelning också i diskussionerna, framförallt kring tryckt material och även layouter och så vidare. Och sen har det varit kollegor runt omkring i landet som vi har fått bolla tankar och idéer med. Och det har hjälpt otroligt mycket. Själva planen då? Vad åstadkom vi? Vi kallar den för vägledningsplan för natur- och kulturarv. Och den innehåller riktlinjer för vägledning i och om natur- och kulturarvsområden. Tanken är att den ska ses som ett referensmaterial för de som arbetar med information och kommunikation i natur- och kulturarvsområden inom Örnsköldsviks kommun. Och den här luntan på drygt 200 sidor, den innehåller riktlinjer, manualer, ritningar, mallar, strategier och checklistor. Och här vill jag säga, det som finns att ladda ner i LONA-registret, det är bara en kort rapport. Hela planen finns inte där, så vill man ha den får man jättegärna höra av sig. Vi skickar den supergärna med ritningar och mallar och allting om man vill det. Absolut. Riktlinjerna, de är framförallt för naturvägledning, språk och allemansrätten. Manualerna, det är ju då ritningar och mallar också för skyltar och ställ och så vidare. Men också strategier som vi har tagit fram för webb framför allt, men även fotofilm, tekniska saker. Och när det gäller just naturvägledningen så där har vi sagt så att själva vägledningen måste ju alltid göras specifikt för varje plats eller område. Men vi har tagit fram vissa riktlinjer som bygger på CNVs material såklart. Och där har vi tagit upp vissa attribut som alltid ska vara med, alltså som vi alltid ska ta ställning till för det här hemma i den här delen av vårt geografiska område. Och det är natur, det är kulturarv, det är geologiska och upplevelsevärden. Och anledningen till att vi har lyft ut de geologiska värdena ur naturvärdena, det är just för att det ingår i det här världsarvsområdet, Höga kusten, Kvarken, skärgård. För även om det bara är en liten del av kommunen som ligger i det området så har vi de attributen i nästan hela kommunen ändå. Så att vi kan liksom hjälpa till att sprida lite grann. Alla måste inte vara i Skuleskogens nationalpark. Man kan se liknande saker på andra ställen. Och två av strategierna som jag verkligen vill lyfta lite extra, det är strategierna för webb och sociala medier. För där såg vi att sociala medier, vi saknade en marknadsföringskanal för våra natur- och kulturlandskap. Vi har ju en verksamhetskanal. Kulturfritid har en Facebook-sida som är väldigt välanvänd, väldigt följd. Men vi skapade en kanal som vi kallar för Örnsköldsviks kommun Naturguiden. Din guide till natur och kultur i landskapet. Och den har blivit väldigt uppskattad. Även här hade vi såklart bra hjälp i fjol. Men här försöker vi vara lite lättsammare, lite mer personliga och ge tips på saker som kanske inte alla vet om. Det är olika nivåer. Det kan vara
en parkering som är fin. Där det finns ett bänkbord så att man faktiskt inte behöver gå. Det är inte bara äldre och funktionsnedsatta som uppskattar det, utan även höggravida. Men det kan också vara den här urskogen som är lite svår att hitta till. Och när det gäller webb så började man med en omstrukturering av hela Ornsköldsvik.se. Och där såg vi och fick igenom att vi ska bygga en upplevelsewebb för natur och kultur i landskapet. Och det här är en fråga som har stötts och blötts sedan, jag tror det är 2008. Men nu är det äntligen på gång. Jag har ingenting att visa upp idag, men förhoppningen är att den ska gå live i juni. Så att stay tuned. Det kommer där. Ja, men jag heter Sara Ryteman och är landskapsarkitekt på Uppsala kommun och projektledare för Hospitalsträdgården då, som jag ska berätta om och ge lite bakgrund till själva parkprojektet och där Lona-projektet är en viktig del. Så, för att landa rätt här i kartan vart den här parken ligger, så Ulleråker ligger ungefär 2,5 kilometer från Uppsala stadskärna. Och man kan säga att det ligger i en grönkil in längs med Fyrisån, som också förbinder ett naturreservat, Årike Fyris, och in i staden till stadsträdgården. Så det är ett parkstråk hela vägen. Och läget att ligga så här stadsnära är ju väldigt betydelsefullt för både djur och de växter, men också människor som rör sig hit, att det är tillgängligt. Det har inte alltid varit tillgängligt. Det här har varit en avskuren del av staden, så det är först nu faktiskt som alla kan få tillgång till den här nya parken, grönytan så stadsnära. Och titeln är ju, som Katrin kom på, biologisk och kulturell mångfald. Och det har ju med att göra att Hospitalsträdgården är en historia i sig. Det har väldigt många tidslager som man ser i växtligheten framförallt, och strukturen på parken. Det är en hospitalsträdgård som formades på 1860-talet, och området i sig har varit ett mentalsjukhusområde för sinnessjuka från slutet av 1700-talet och avvecklades på 1970-talet. Och det var med den ideologin, den vårdideologin kring park och odlingar, att naturen var läkande. Sen så var det ju framförallt syftet att hålla hela verksamheten självförsörjande. Så det är ganska stora odlingar som höll hela sjukvården självförsörjande på alla grödor och frukt och mycket annat. Sen så var det ju här också en sysselsättning för de patienterna. Så det var ju ungefär 200 patienter ute i lag varje dag och jobbade i trädgården. Det var inte lika uppskattat av alla. Gustav Fröding, som är på bilden här, var intagen patient i början av sekelskiftet och har väldigt många dikter på det här temat som inte uppskattade det. Men det är Ulleråkers institutionsmiljö är ett riksintresse då i kulturmiljö. Och det är parken som är ett kärnvärde där. Och Linnéstigen går också längs med, en av dem går längs med Åriket, längs med Fyrisån. Då det har varit kungsäng tidigare på 1600- och 1700-tal. Men det är också mark som kommunen köpte 2014. Och nu är det ett stort stadsbyggnadsprojekt här. Med ungefär 6 000 nya bostäder och allting som ska med därtill. Och det ligger ju väldigt nära SLU, precis halvvägs ut. Och Hospitalsträdgården ska då bli
den nya stadsdelsparken. Och det är ju en park som är ungefär 3 gånger så stor som Stadsträdgården. Så det här är ju ett utflyktsmål och en tillgång för hela Uppsala. Och utvecklas därefter. Och att det ska bli det här verkligen mycket natur- och kulturupplevelser. Här är några glimtar från hur det såg ut förr i tiden. Den stora bilden är från 1960-talet. Och då man också ser hur stora odlingar det var. Och en fruktträdgård också med 200 äppelträd, fruktträd och 500 bärbuskar. Och det fanns också orangeri och växthus och en handelsträdgård. Och en växtlista ifrån den från 1888. Det var välskött. Palmer och allt möjligt som fanns där. Och på nästa bild, jag vet inte om ni ser min pil, men då befinner vi oss precis här i mittaxeln av allén nere i parken. Och då såg det så här. När parkprojektet startade 2017 och man blickar upp mot hospitalet och sen ut mot ån. Och det här vittnar ju om att från 70-talet så när landstinget flyttade ur sin verksamhet så har inte den här parken förvaltats på många decennier då. Haft fri tillväxt. Så att det var bara dags att sätta igång och se att här måste vi göra stora tag och få tillbaka de här ytorna. Och 2020 var också året som vi sökte LONA-bidrag för att vi ville verkligen, vi såg att det här är ett område där vi kan göra en stor nytta för biologisk mångfald och för stadsnära pollinatörer. Och vi har den här åkermarken som har legat i träda länge och som består av ungefär, ja, 2017 är det ju ungefär 6 hektar med uppländsk vallört, gråbo, tistlar, brännässlor och i utkanten jättebalsamin och parkslider. Så vi hade en del att ta tag i och har jobbat med uttröttningsmetoden och slottrat väldigt mycket och tagit bort grönmassa och bearbetat tills vi har en yta då vi i år har då enligt LONA-projektet kunnat plöja upp och göra en ny insådd i det här. Och den här bilden ser ni också att det är väldigt mycket som har vuxit. Men när vi sen börjar inventera vad som finns så hittar vi otroligt mycket arter. Och det är också arter som har tagits in och finns kvar från 1800-talet. Men väldigt mycket sly och uppväxt. Så det var också ett jobb i det här att vi ville fånga med i ett LONA-projekt. Så LONA-projektets omfattning då i tid, 23 år ungefär då, 20-22. Och 18 åtgärder som vi listade till en kostnad av 840 000 kronor och varav 50% då är i bidrag. Och syftet har ju varit att skapa de här ytorna för ökad biologisk mångfald och pollinatörer, men också som blir ändamålsenliga för parken och som tar värde, grundar sig i de värden som finns. Och skapa de här naturupplevelserna och jobba mycket med och bjuda in och få folk att uppleva och naturpedagogik. Så om man sammanfattar i några punkter så
så är det att skapa 5 hektar blomsteråker och äng och gräsmattor. Och att slyra i den här vegetationen i åsen som för att få fram de här alla arter. Det finns jättemycket frukt, blommande växter, så och skapa de här brynen. Det finns rester kvar av fruktträdgården. Vi hittade många, oväntat många fruktträd inne bland buskagen också som vi har tagit fram. Men att ta fram dem och ympa gamla sorter och nyplantera för att få mer frukt och blomning och ha den här ja, det är 36 kulturarvsorter som finns nu här av äppelträd. Och rabatter i blommande får locka mycket äng- och fjärilsrabatter. Och sen så längs den här halvkilometer långa åsryggen då som är sand, så skapa en naturstig med habitat och insektshotell och sandblotter. Vi har sandbin och sätta upp bostäder för alla där. Och skylta om det här. Och framförallt då det viktigaste att ha en långsiktig förvaltningsplan för det här området så att vi kan vårda det över tid. Och på ett sätt att vi har en förvaltning som gynnar biologisk mångfald. Här är några exempel på vad vi har gjort. Bland annat blev ju nu har vi plöjt upp och harvat och den här veckan ska vi så in frön på stora hektar. Och det här är den sortblandningen som vi valde. Och det har vi valt efter markkartering då. Man har ju idén om äng, men det här är ju en väldigt tung, fet, kväverik glaciallera. Så det är ganska långt ifrån blomsteräng där. Men, och också med medvetenheten att det är en linjestig som går bredvid. Men vi har valt växter som kommer klara konkurrensen och som ger en nektarresurs över hela säsongen och som kommer fungera i parkmiljön och verkligen ge en vacker upplevelse. Och honungsört då som skyddsgröda första året. Och lite utdrag ur från en framtagen då förvaltningsplan för projektet på kort sikt, den här omvandlingen, också på lång sikt. Så några delar ur den för de olika ytorna. Några bilder ifrån vad som vi har gjort under året då, under 2020 och 2021 här början. Här den övre bilden till vänster från fruktträdgården när vi hade röjt fram några stackars träd och det är ungefär 50 äppelträd som är kvar och som vi har satt några nya. Och man kan ju, och den nedre bilden här är där vi har gjort i ordning fruktträdgården en del här nere och en större del där utanför bild. Och också gjort i ordning platser för att komma nära och rabatter och det ska vara pergola och personer här. Och det är ju där själva parkprojektet går ihop med Lona. Lona har ju möjliggjort att ta hand om ytorna och göra ängsvegetation här i sandåsen. Och också inköp av växter som fjärilsväxter och andra som kan gynna pollinatörer. Den här på höger sida är en selektiv röjning av åsen
Det var väldigt, väldigt mycket död. Död alm och spyuppslag. Och vi har gjort en genomgång där och röjt ur mycket för att ta fram växter som, ja, som bidrar då till våra mål. Och försökt i största möjliga mån att ta hand om allt växtmaterial och alla naturresurser som kommer med det här och skapa habitat och faunadepåer och dödved, sandblottor längs med hela den här. Så att vi försöker ha ett kretsloppstänk så mycket som möjligt. Och borra, spara träd också och borra hål i. När vi har startat upp det här så har det väckt mycket engagemang. Och vi hade några samarbeten i själva LONA-projektet. Och det var med hushållssällskapet som har hjälpt oss att ta fram förvaltningsplanen. Och som rådgivare. Väldigt, väldigt bra. Och så pomologiska sällskapet kring Äppellunden. Men sen har det varit väckt intresse och andra hört av sig som vi har välkomnat in. Och Mattias Ivarsson som är otroligt kunnig på växter som har hjälpt oss i och ta fram förvaltningsaspekter för de här väldigt speciella arter som finns. Lasse Fröjdlund, en pensionerad fågelskådare som har spannat in över 50 fågelarter i området och som hjälper oss att tillverka artspecifika fågelholkar för dessa och har satt upp 100 holkar i parken. Och Leif Nyman som såg att här är så mycket blommor så att han satte dit sina bikupor och säljer också honungen i parken. Så man får swisha och ta en burk. Och sen Biotopia som också har ett LONA-projekt med skolelever om att komma ut och göra komma ut och lära sig om natur och framförallt pollinatörer och skapa ängsmiljöer och bygga insektshotell. Och på grund av coronan så kunde de inte vara på skolgårdarna. Så att de är i hospitalsträdgården nu 3 år framåt. Och igår så började de att ta dit klasser. Så det är också väldigt roligt att det har fått ringar på vattnet. Så lite tankar så här halvvägs in i projektet är ju verkligen att LONA-projektet har skapat möjlighet för oss att ta det här stora greppet och ha ett strukturerat arbetssätt som har varit nödvändigt för att ha en långsiktig förvaltning för den här platsen på det här sättet. Och det har varit väldigt lärorikt och det har stärkt vårt arbete att jobba med gestaltning genom förvaltning, att vi verkligen utgår från platsen, ser vad som finns där och får följa att det har fått tagit tid, att man har jobbat för varje säsong och se vad är lämpliga åtgärder nu. Och sen att vi har kunnat testa möjligheten att ta vara på de naturresurser som finns. Det blir väldigt mycket grönmassa som vi har kunnat använda och omvandla i parken. Av träden och de materialen för att skapa habitat. Vi har startat upp en odlingsförening bredvid som också tar vara på det här och kompost. Och sen så att det har skapat så mycket engagemang kring som också bidrar till den här platsen. Så att ja. Det är ett väldigt roligt projekt. Där vi är jätteglada av att det har blivit ett LONA-projekt av det. Jag heter Sara Bäckman och jag jobbar på Upplandsstiftelsen. Och
Sen, jag driver ett projekt tillsammans med Biotopia här i Uppsala, som är en del av Uppsala kommun, som heter Flerspråkiga naturvägledare. Och två av dem som är med i det här projektet, det är Bader och Horsang som är med oss här idag. Hej. Precis, jag tänkte, vi tar väl en kort presentation av oss, vilka vi är. Så jag heter Sara Bäckman och jag jobbar på Upplandsstiftelsen med friluftsliv för folkhälsa, kan man säga. Olika projekt med syftet att fler ska få vara i naturen. Horsang, vill du säga något om dig? Hej, jag heter Horsang och jag kommer från Iran och pratar persiska och kurdiska. Jag jobbar som naturvårdare på Upplandsstiftelsen och vi samarbetar med olika förskolor och vi har olika aktiviteter. Om ni vill, jag kan förklara. Vad sa du? Du sa att du kan odla också. Ja, jag kan förklara mer som vad vi har gjort. Precis, vi kommer att berätta lite mer om vad vi har gjort. Sen har vi Bader. Vill du säga lite kort vem du är? Jag heter Bader och jag kommer från Marocko och jag är naturvägledare eller naturvård på Upplandsstiftelsen. Precis. Om vi ska dra det här lite från början, hur började det? Varför kör vi det här projektet? Så kan man säga att vi under flera år har jobbat med aktiviteter som riktar sig till nyanlända. Både Upplandsstiftelsen och Biotopia har jobbat med det sedan 2016 egentligen. Och under tidens gång så har vi liksom mer och mer känt att vi vill inkludera de här grupperna som vi jobbar med, att det inte bara är vi som kommer och säger att det här är svensk natur och så här gör man, utan vi vill liksom att få lite olika perspektiv på det här med natur och friluftsliv. Så då börjar vi fundera hur vi kan utveckla det vidare och så fick vi en möjlighet faktiskt genom CNB och Katrin att få hålla en introduktionskurs till naturvägledning för personer med utländsk bakgrund tillsammans med Naturskyddsföreningen. Så där var Bader och Horsang bland annat med. Och efter det så har vi fått det här möjligheten att köra det här LONA-projektet också. Så vårt projekt, lite kort, det är att vi har ett nätverk med personer med olika bakgrund, Bader och Horsang till exempel, men också andra som kommer från olika länder, inte har varit i Sverige så jättelänge, de flesta, och som tycker om att vara i naturen. Det är väl det man kan säga att ni har gemensamt allihop, att man gillar att vara i naturen. Och det är väl det som vi tänkte att var det viktiga. Liksom. Sen vad man kan, och man vet exakt vad alla blommor heter, det spelar liksom inte så stor roll, men vi vill förmedla den här känslan att man tycker om att vara i naturen. Och sen kör vi, som sagt, det är ju ett samverkansprojekt. Det är ju jätteviktigt att säga att vi gör det här tillsammans med Uppsala kommun och Biotopia, som är ett biologiskt museum som Uppsala kommun har. Då. Och under projektets gång så jobbar vi med utbildningsträffar och med aktiviteter. Och jag ska fördjupa mig lite grann i de här. Vi har det här nätverket. Och jag tänkte fråga er, Bader och Horsang. Hur kom ni i kontakt med oss? Hur träffades vi? Kommer ni ihåg första gången? Liksom? Hur länge har vi känt varandra? Ja, det var 3 år sedan. När idén uppstod. När Eva Hartman, jag kommer ihåg det. Om Eva Hartman från Friluftsfrämjandet när hon besökte oss på SFI Hermodsskolan där studerade jag svenska och berättade hon om olika aktiviteter får man göra
här i Uppsala län. Så äventyret började där. Och sen träffade i en av de vandringen, eller jag kommer inte exakt ihåg, träffade Sara och Maria från Biotopia. Så vi började med det här projektet om naturlig ledning. Mm. Ja. Och vi fick första utbildning tillsammans. Den var tillsammans med Kajsa Gribeck och ledaren Hala Burak från Naturskyddsföreningen. Den var första utbildningen gjorde vi här. Ja, just det. Vi också ett intyg till denna utbildning. Prova på att bli naturvägledare. Ja. Sen vi forskar med olika aktiviteter. Ni vi samarbetar med Öppna förskolan i Uppsala. Precis, tack. Horsang, vill du berätta hur träffade du mig och Maria? Gärna. När jag gick i samhällskunskapskursen hade vi en aktivitet i skogen. Där träffade jag Maria. Maria arbetar på Biotopia. Vi höll kontakten och hon bjöd mig till en kort utbildning som naturvägledare. Och efter det har jag börjat arbeta. Ja, precis. Precis, så ni har lite olika, lite olika ingångar, men gemensamt är ju att vi har träffats i olika aktiviteter. Absolut. Nu jobbar jag på Upplärningsstiftelsen och Biotopia. Samarbete med olika personer. Precis. Vi ska se om jag går vidare nu. Nu ska vi se om jag... Jo, titta. Om det här projektet då, så har vi utbildningsträffar, så vi... I projektet har vi skrivit 5 träffar och vi har liksom redan tidigare försökt att ha en träff i månaden där vi efter säsong har olika aktiviteter eller olika teman kan man säga. Så målet är att vi ska vara ute och lära oss om olika saker. Så till exempel en gång i höstas hade vi träd som tema. Och då gjorde vi lövtryck av olika träd. Till ett helt lakan fullt med olika träd. Och sen skrev vi namn på dem och försökte hitta namn på både, då var det persiska och arabiska. Så jag kommer inte riktigt ihåg vad det står här nere på, är det arabiska eller persiska? Det är så svårt. På arabiska. Just det. Vad heter ek på arabiska? Persiska också. Det finns persiska lika. Ja. Balut. Vad heter det på arabiska då? Det är samma balut på persiska och arabiska. Ja, just det. Det var enkelt. Det är bara en italiensk islam. Sen har vi aktiviteter. Och nu har vi faktiskt inte gjort aktiviteterna som vi planerar exakt i Lona-projektet. Men vi planerar för att ha ett program med början i sommar och ha aktiviteter under sommar och höst. Och där tänker vi oss ett program som finns med aktiviteter med guidning på svenska och persiska och på svenska och arabiska. Så att snart kommer det program med aktiviteter. Och där kommer det att vara vi kommer att köra fjärilsguidning, vi kommer att köra kanotpaddling, matlagning och senare i höst så blir det en svampvandring också. Och som Badr och Horsang har varit inne på, det som jag tycker är lite häftigt med de här Lona-bidragen är ju att det kanske inte är så jättemycket pengar alla gånger, men när man pusslar ihop flera olika projekt så kan det bli ganska mycket, ja, i det här fallet blir det ju arbetstid för er. Så vi jobbar med ett projekt där Badr och Horsang är på två gånger i veckan är ni ute på öppna förskolor i Uppsala kommun och gör utomhusaktiviteter med småbarn och föräldrar. Till exempel odling som Horsang gör på bilden här. Sen har vi Lona-projektet som vi har berättat om. Och sen har vi också
ytterligare ett projekt där vi jobbar med naturinformation om olika platser i Uppsala kommun. Så just... olika språk. Ja, men precis, på olika språk. Arabiska och persiska kör vi ju nu då, eftersom det är de språk som ni kan.